Välkomna allihopa. Nästa stopp för Motor SE var Ring Knutstorp och jag var på plats även där. Under helgen så blev jag inbjuden av Robert Reyers att titta närmare på Primo Yamaha. Stallet som tog 3 av 3 segrar i supersportklassen den helgen. Och givetvis var det ingenting jag tackade nej till. Följ med. Då står vi här hos ett av teamen på Ring Knutstorp som heter Primo Moto, som är Yamahas officiella road-racing-team. Du har bett mig att gå runt och kika lite här bakom kulisserna. Ja, lite information helt enkelt. Lite information. Så att Primo Yamaha då har ju 2 olika motorcyklar. Man har en motorcykel då i Supersport som är den som vi tittar på just nu. Och sen har vi en till då, en Yamaha R1 då, som är 1000 kubikaren som också gått då. Så att de har 2 motorcyklar och så har vi en tredje, kan man säga, en gäst som är med här och som köper en plats här för att få lite extra hjälp och lite extra support på resan till framskjutna placeringar. Och detta var Supersport. Det här är en Supersport, ja, och det här är då nya Yamaha-motorcykeln. Så den heter ju Yamaha R9. Och Oliver har faktiskt vunnit båda racen idag med den här. Så det är en... Och det här med R9 är ju lite nytt. Det är ju en ny motorcykel från Yamaha som då klassar in i den här klassen då, som heter Supersport just. Tidigare har ju de mest då kört med Yamaha R6 som är ganska välbekant. Så att, men tittar man på en sån här hoj då så är det ju mest special och ombyggt. Allt ifrån gaffel inuti så kör vi ju Leanstock cartridge, det är andra bromsar, det är andra knappsatser och... Ja, en sak bara. Jag glömde att fråga vad de här färgglada knapparna på styret är till för. Om någon vet det får ni jättegärna kommentera här nedanför. Det var allt. Här är lite lustigt om man tittar på det här. Undrar man, vad 17 är det här? Det är 2 bromsar, eller 2 kopplingar. Men det är det ju inte, utan den översta här, det är kopplingen som vi använder när vi ska sticka iväg. Den andra, det är faktiskt bakbromsen. Så att man bromsar alltså med vänster pekfinger. Och Oliver som ni ser här, han har ju även kvar fotbromsen. Vissa tar ju bort den helt och hållet. För när vi kör i roadracing, när vi tävlar på banan och så vidare, så använder vi aldrig bakbromsen för att sänka farten, utan bakbromsen använder vi för att stabilisera motorcykeln i princip när man ska gå ut ur en kurva eller när man går över ett krön eller någonting. Då duttar man lite på bakbromsen för att liksom få cykeln att sätta sig lite, som vi brukar kalla det för. Ja, och det är jobbigt att hålla på och dutta med foten där när man är mitt. Ja, men exakt. Ja, men precis. Och då har man dubbla kommandon så att säga. Du kanske sa det, var detta prototyphoj eller är det fabrik? Nej, det finns inget prototyp egentligen, utan då är man uppe på MotoGP. Utan det här är en standardmotorcykel som är väldigt ombyggd. Så motor och sving och lite ram är standard. Sen så på den här så är det faktiskt fälgarna standard också. Annars är det mesta special. Kör ju speciella kåpor som du ser, vi kallar det för kraschkåpor. De är lite tunnare, betydligt billigare än man ska köra originalgrejer då. Så ser det ut. Vi kan ju ta oss över till R1 som står på andra sidan, så får du en liten bild på den också. Så här har vi då våran mekaniker som jag ska ta och kliva lite åt sidan. Så här har vi då Yamahas R1 som då går i klassen Pro Superbike. Och det är samma sak här egentligen. Det är 75-100 hästkrafter mer
Nästan samma vikt. Så att det här är det vapenlicens. Skarpladdat. Här är det skarpladdat. Så att vi byter skivor, det är andra bromsok, det är en annan bromspump, helt andra knappar. Här har vi en liten rolig detalj om man inte är insatt. Det är alltså ett skydd för frambromsen. Och det har vi för att när du kommer in i en kurva, speciellt i starten, när det blir väldigt trångt, då kommer någon åt din frambroms då, så kan du ju köra omkull. Så därför har vi ett speciellt skydd som skyddar frambromsen. Är det krav på alla klasserna? Ja, det är faktiskt krav från Svemo att vi ska ha det här. För det har varit, tror jag, historiskt ganska mycket olyckor och så. Då. Så det är ett krav. Tittar vi på den här ettan så har vi dessutom ett loggingssystem som vi loggar precis hur motorcykeln beter sig under hela racet. Som vi tankar ur och lägger in i datorn. På kvällen så här så tittar man på bromstryck, vi tittar på hur fjädringen har gått och vi tittar på hur han har gasat, hur han har... det finns lite andra grejer som man också tittar på. Då kan man knyta det till vart han är på banan också. Precis, för det sitter då en GPS-puck här uppe. Som sitter här. Jag vet inte om det syns. Men där så ser man precis var någonstans på banan motorcykeln är. Och så kan man se hur han kör från varv till varv. Och man kan jämföra varv till varv. Vart han slösar lite tid och vart han kan tjäna lite tid. Exakt. Jag kan visa, nu blir det så här lite nördigt. Men tittar man på till exempel här, den här svarta, det är en givare. Vi kan titta på, det är en givare så vi mäter exakt hur fjädringen fungerar under dagen. Då. Vi kan titta i fram, för det sitter nämligen en givare där också. Så där syns den lite bättre. Så här är givaren. Den sitter fast uppe och så sitter den fast här nere. Och så skickar den en signal till en insamlingsenhet. Som man då tankar av motorcykeln efteråt. Är det säkerhetsvajor på alla? Ja, det är också ett krav då. Att man måste naja bromsoken så att det får liksom aldrig släppa. Vi najar också alla vätskor. Så vi najar oljeplugg här uppe. Och vi najar pluggen under då. Urtappningsmuttern. Titta lite roligt om man tittar på däcken här till exempel. Så finns det såklart, det finns olika typer av däck. Det här är ju då slicks som vi kallar för. Då finns det finns inget mönster egentligen. Utan vi har nivåindikatorerna. Det är de här. Då ser man att när den försvinner, då finns det inget gummi kvar på däcket. Och det här är ju då en 1000 kubikare. Så här kan man säga att man i princip byter däck efter varje race. Så ett sånt här däck tar i princip slut, eller man tar edgen utav det i alla fall. Så att hur många varv har du i ett däck? Den här som är 10 och sen... Ja, men exakt. Så finns det olika hårdheter på de här däcken. Vi kan nog titta på det också, lite olika. Så här får vi ett däck då som heter SC0. Och det är Pirellis beteckning på en viss typ av compound, en viss typ av blandning i gummit. Och så kan vi titta på R1 här då, där har vi ett däck som heter SCX. Och det här däcket är väldigt mjukt och otroligt fäste i det här då. Så att det kommer räcka många färre varv. Och sen så kanske vi har... Om vi har något annat däck på baksidan så kan vi gå och titta på. Nu de ska ut och fotografera motorcyklarna nu. Han hade SC1 fram. Ja, precis. Pirellis framdäck är... Det finns SC1 i fram och det finns SC2 i fram. De 60-70% kör faktiskt SC1 i fram för att de tycker att det är bäst. Alla redo? Här är däckställningen då som man gör ordning inför imorgon. Just nu så sitter det ganska mycket regndäck. Det här är ju då ett regndäck. Känner man på det här, du kan känna på det Stefan, för känna, det är ju liksom väldigt, väldigt mjukt. Så det är på ett helt annat
compound i det. Kompensera för kylan då? Alltså, Det här är ju gjort för att liksom helt enkelt rensa bort vattnet. ja. Och regndäcken, de värmer vi aldrig upp. De här däcken, slicksen, de värmer vi upp till ungefär någonstans mellan 90 till 100 grader. Med en värmefilt som man sätter på. Så när man går ut med det här däcket, när man ska ut och köra, så är däcket nästan 100 grader varmt. Vilket gör att gummit blir otroligt klibbigt så vi på så sätt får fäste då. Och här nere så ligger just den där värmefilten då, som kallas för däckvärmare. Och här borta har du dagens skörd skulle jag tro. Sen lite blandning av nytt och begagnat. Ofta kör man ju ett pass eller två. Så brukar man skriva på. Ett pass, startnummer 55, då vet vi att det är Oliver Ryvalls däck. Han kommer säkert att åka och träna på det. Det är lite för dyrt att bara köpa nytt hela tiden. Jag har sett några säljer de slitna däcken. Ja, precis. Ja, men man brukar skriva på 500 kronor. Så kommer det trackday-förare eller andra som då vill ut och åka, så får köper de däcken utav förarna här. Bara se om man kan se slitageskillnaderna i höger och vänster. Ja, men ofta är det så att tittar man på den ena sidan så ser man att det är betydligt mer slitet. Och ofta är det så på banor. På den här sidan så ser du att det är nästan, inte nytt, men det är betydligt mer slitet på ena sidan. Mycket högerkurvor. Ja, nu kommer jag inte ihåg hur det är på den här banan, om det är högersidan eller vänstersidan. Men det borde vara högersidan på den här banan, precis. Kommer man på andra banor så är det vänstersidan då. Mm. Ja, så ser det ut.